Behöver din utrustning repareras? Vi utför gratis felsökning. Vi hämtar och lämnar hemma hos dig, helt utan samtal eller resor. Vi skickar ett kostnadsförslag innan vi reparerar, och vi fortsätter bara om du godkänner det. Smidigt, transparent och professionellt. Länk i beskrivningen. I dagens tutorial kommer vi att fokusera på att åtgärda USB-C-portproblem på HP Spectre 13 AP0002NS. Först och främst, se till att du har rätt verktyg till hands. Du kommer att behöva en stjärnskruvmejsel, en platt skruvmejsel och en antistatisk handledsrem för att undvika statisk elektricitet. Börja med att stänga av din laptop och koppla ur alla kablar. Ta sedan bort baksidan av datorn genom att skruva loss de synliga skruvarna. Var försiktig så att du inte tappar några skruvar under processen. När baksidan är borttagen, inspektera USB-C-porten noggrant för eventuella synliga skador eller smuts. Det är viktigt att hålla området rent. Använd en tryckluftspray för att blåsa bort damm och skräp som kan påverka portens funktion. Om du ser skador på porten kan det vara nödvändigt att byta ut den. För detta, skruva loss eventuella skruvar som håller porten på plats. Kom ihåg att vara försiktig och ta anteckningar om var varje skruv ska återmonteras. Om du tycker att detta verkar svårt, kom ihåg att vi erbjuder upphämtning och leverans hem till dig, så att du slipper besväret med att hantera reparationen själv. När du har tagit bort USB-C-porten, inspektera kablarna som är anslutna till den. Se till att inget är löst och att alla kontakter är i gott skick. Om du hittar några problem, kan det vara dags att byta ut dessa komponenter också. När allt ser bra ut, montera tillbaka porten och skruva fast den ordentligt. Se till att inga skruvar är kvar över och att allt sitter som det ska. Innan vi avslutar, kom ihåg att vi alltid ger offert innan reparation, så du vet exakt vad det kostar att få hjälp. Om du vill undvika krångel med reparationer, kan du alltid kontakta oss för en professionell diagnos utan förbindelser. När du har återmonterat baksidan, se till att alla skruvar sitter fast och att datorn är stängd ordentligt. Testa USB-C-porten genom att ansluta en enhet för att säkerställa att allt fungerar som det ska. Om problemen kvarstår, överväg att kontakta oss för hjälp. Tack för att du följde med i detta tutorial. Behöver din utrustning repareras? Vi utför gratis felsökning. Vi hämtar och lämnar hemma hos dig, helt utan samtal eller resor. Vi skickar ett kostnadsförslag innan vi reparerar, och vi fortsätter bara om du godkänner det. Smidigt, transparent och professionellt. Länk i beskrivningen.